Så jag vet ju inte mycket. Ny dag i Paris. Idag ska vi gå till Le Supermarché. Så pratar jag engelska. Sen så ska vi åka ska vi göra till kyrkogården. Bastiljen. Går till Notre Dame, Jardin du Luxembourg och Pantheon, så jag var precis mitt emot, så det ska vi också kolla på. Och sen är vi klara, eller så gott som klara. Då har vi sett hela Paris. Så då kan vi göra lite vad vi vill så. Roa oss. Ja, roa oss helt enkelt, för det har vi inte gjort hittills. Nej, men så det är vår dag idag, så får vi se vad som händer. Ni får hänga med. Elle sort de son lit, tellement sur d'elle. La scène, la scène, la scène. Tellement jolie, elle m'en sorcelle. La scène, la scène, la scène. La scène, la scène, la scène. Tu n'es pas sourd, Paris est sourd. La scène, la scène, la scène. Je ne sais. I bakgrunden ser vi den vackra kyrkan. Kring hörde de säga Notre Dame. Där man går och ber för att få äta smörgåsar och träffa puckelryggen. Nej. Och träffa Quasimodo, den stor vaktar över stan. Har du något att tillägga? Jag hoppas att Quasimodo är hemma. Han kan få massera mina knän lite. Precis, du var en väldigt bra massör, den här Quasimodo. Ja, så det har du hört? Ja. Det har inte jag hört. Men, Det är en sägen som må stämma eller icke. Här framme ser vi då Paris egen plage. De lokala restaurangerna är nere och skördar sjögräs i strandkanten. Precis. Emil, så ska du få se närmare titt på Notre Dame alltså. Mon cœur vacille entre deux eaux. L'air est si bon. Cet air si pur. Je le respire. Nos reflets pêchés sur ce pont. Här ser vi då crème brûlée, ett cheesecake, café crème och ett redigt stort glas med rödvin som Sara nästan har dratt i sig alltihopa. Så om det nu är lite skakigt här så beror det bara på att hon har liksom, gått lite över gränsen. Så hoppas hon inte tappar kameran i rödvinet här nu bara. Det ska jag icke göra. Då ska vi ta cheesecake. Osterkräget. Bon appétit, säger jag till mig själv.